För mig det räcker med att jag vet vart jag vill komma. Och jag vet att jag kommer komma dit. Så bara den där tanken lugnar ner mig, för jag behöver inte stressa. Jag vill gå så mycket matcher som möjligt. Jag vill göra bra ifrån mig innan jag kommer dit. Så det är onödigt att stressa in till UFC. Jag slänger bara kläderna överallt. Men jag brukar också städa. Jag blir duktig på att städa. Är du? Ja. Det var som städa idag. Du? Nej, alltså stressad är han absolut inte. Han har ju sina mål och sin vision av hur han hoppas att det ska se ut, och det är det han jobbar för. Och hittills ligger han ju väldigt bra och liksom når upp sina mål. Så det är väl det också. Man får ju ha ett, liksom, han har ju sitt långsiktiga mål liksom, där jag ska bli bäst. Så är det bara. Men sen så har han ju även sina, alltså, stolpmål på vägen också. Liksom, att man tar det match för match. Så det är ju absolut ingen stress över det. Men det är en väldigt stark vilja. Men det är ju två helt olika saker. Nej, alltså jag bestämde mig bara. Jag bara, okej, det här är det jag vill göra. Jag vill börja köra med mig. Jag vill komma någonstans. Skolan är inte min grej. Jag kan inte sitta i ett klassrum och läsa en bok och skriva med en penna. Nej, det där är inte jag. Så jag kan inte det. Och räkna matte. Alltså, jag får ont i huvudet bara jag tänker på matte. Det är inte min grej. Farsan, det tog ett tag för honom att acceptera det, men... Sen brukar han ringa våra kusiner i smyg och säga att min son ska gå match. Sen när jag vinner mina matcher då lägger han upp bilder på Facebook och ringer runt alla våra kusiner utomlands och sådär. The motherfucking crusade, trap rocking, you can hit it till your nose hurt. Rooftop, Brooklyn, made the shit in cover. I run New York. Min LO, som alla tror är LA. Det är Luleå. Det var nice. Ja. Det var en kompis som gjorde den på mig. Alltså på en annan det kompis... Där, grejen, det där är två streck bara. Alltså det är så och sen så. Han gjorde en, vad heter det, streckgubbe med näbb på en av mina kompisar. Så gjorde han en pansarvagn på sig själv. Jag vet inte var det ska stå än. Alltså. Jag har alltid velat ha någon sån här skön text. Men jag vet inte vad jag ska ha, så jag måste tänka lite. Först måste jag fixa den här. Den är inte klar. Den är inte så närheten av. Så det är klart man vill komma in i UFC såklart. Men ja, alla måste ju gå matcher utanför också för som visar sig. Det är klart, man får ju hela tiden det här. Så bara, men en match till. Så här, sen kanske du kommer in i UFC. Så bara, men sen om man vinner den matchen. Så bara, men en match till så kanske vi är i UFC. Men helt plötsligt så bara händer det, så det är bara fortsätta och köra. Bara för varje match man vinner, man tänker att nu det ska börja hända grejer. Men man kan inte ha för stora förhoppningar. Så jag tar en match i taget bara. Jag sitter inte och tänker på UFC bara. Det finns ju en massa andra galor som jag kan gå på också. Men självklart så skulle jag vilja ha ett UFC-kontrakt. Det är klart. Men hur tycker du att texten ska vara? Så ska det sitta tätt ihop så där hela vägen, eller ska det vara så här lite mellanrum typ så? Det beror på vad du vill ha för text liksom. Hur lång texten är du? Är den lång? Då tycker jag det kan vara nice om man. Så lång, alltså, jag kommer ha så här lång. Alltså. Ja. Jag tänker så här. Jag tar den så här högt. Ja, jag är helt slut när jag kommer här. Alltså. Du kan sitta på tuben så där som man. Som en junkie. Precis när jag bantar. Ja. Helt slut. Så när jag kommer hem så softar jag bara. Ligger med i soffan och
gör ingenting. Jag lyckas alltid tajma Simpsons. Det är nice, jag diggar Simpsons. Mitt mål är att kunna gå så mycket matcher som möjligt och komma in i UFC och ta bältet där såklart. Och bli bäst i världen. Snart hoppas jag. Inom 2 år i alla fall. Jag vill komma dit när jag är ung och hungrig. Så jag kan äta upp folk. Jag är en av dem som slavar på kung Keops pyramid. Det är vi som jobbar nere i mittfoten. Och vi sliter och vi svettas för att inte tappa tid. För fan, Frans, han är med i Kartellens musikvideo. Kom kring och tatuera sig på TV, för fan alltså. Vad ska det bli utav honom?